TV-programmet Naked Attraction kommer nu i en svensk version. Är det då för mycket naket i TV? Den frågan har splittrat redaktionen i veckan. Och en som har mycket tankar om detta är såklart Elin Almén. Så är det, Kristoffer! Så är det! Kejsarens nya kläder har kommit till Sverige. Så här ser det ut i Naked Attraction. Och det går alltså ut på att en människa får välja vem den vill dejta mellan massa nakna personer som står bakom en skärm som långsamt höjs. Va? Varför är de nakna? Enligt produktionen så är det för att vara en motvikt till det ytliga dejtinglivet. Fast hur går det ihop? Bra fråga, Kristoffer. Kul att du är hungrig och visar framfötterna. Så här fungerar det. På varje tv-kanal finns det två permar. En vad tittarna vill ha-perm och i den är det, hur ska jag säga, mest bilder och en värdegrundsperm. Och man måste använda båda. Annars blir det som i Paradise Hotel. De gav tittarna vad de ville ha, pattar, pakter och petting. Men de glömde bort värdegrundspermen så de fick lägga ner mitt i säsong. Men nu är de tillbaka och har efter många krismöten bytt namn till bara Paradise. De kom alltså fram till att det var själva hotellet som var problemet. Viaplay misstänker även att det var själva Sveavägen som mördade Olof Palme. Men har man ett viktigt budskap, då får man inte heller slarva med nakenheten, för då är det ingen som tittar. Det har man fattat i det här programmet, Naked News, ett riktigt nyhetsprogram där programledaren är helt naken. Där kan ju du kännas lite omodern. Hurra! Vadå? Ja, men du försöker liksom fånga tittarnas intresse med humor. Och jag och redaktionen, vi börjar bli lite trötta på att skriva skämt till dig varje vecka. Knäpp upp lite så kan vi stryka skämten och du slipper stryka skjortan. Win-win! En som var före sin tid var Claes Malmberg när han ville nå ut med budskapet bli världsförälder på UNICEFs gala 2003. Då gjorde han så här. Alla som inte blir lyssnade på borde testa det här. Folkhälsomyndigheten, korta människor i folksamlingar, flårtanter. Här går man, det är art. Men då finns det väl lite att, liksom, att det går inflation i nakenheten då väl? Det har jag såklart också tänkt på. Och då får man börja röntga folk. Kärlek vid första röntgenplåten. Personligen så föredrar jag han med trasig lårbenshals. I can fix him. Skulle du själv kunna tänka dig att vara naken i TV? Aldrig i livet, men tack för erbjudandet! Hej med dig!